Så har kyrkklockorna ringt och samlat oss till bön och gudstjänst igen. Och än en gång får vi fira gudstjänst åtskilda, men ändå tillsammans. Varmt välkommen att fira gudstjänst på andra söndagen i fastan, där rubriken är den kämpande tron. Om du har tillgång till en psalmbok och kanske tänder ett ljus, så är det på sidan 1358 i psalmboken som dagens texter finns. Kollekten idag är en församlingskollekt till Svenska kyrkan i Paris. Hej! Bonjour! Vad kan jag hjälpa dig med? Så här brukar det faktiskt låta de allra flesta dagar här på Rue Médéric i Paris, i Svenska kyrkan. Ditt bidrag i den här kollekten till utlandskyrkan och till kyrkan i Paris gör ju att vi kan fortsätta att öppna dörrar. Öppna dörrar för dop, konfirmation, begravning och högmässa. Men också vid kris och sorg och allt det som hör livet till. Tack för ditt bidrag. Och vi har fått en hälsning från kyrkoherde Maria Olofsdotter Bråkenhielm som skriver: kära skutvänner i Karlstad pastorat. Här i Paris har vi haft ett svårt år, liksom många utlandsförsamlingar och församlingar hemma i Sverige. Pandemins restriktioner har gjort att vår svenska kyrka fått stänga under flera perioder och församlingssalen likaså. Julbasar och Lucia, som är våra största inkomstkällor, gick inte att genomföra. Och vi befinner oss i ett allvarligt ekonomiskt läge. Svenska kyrkan i utlandet är viktig. Det är ju just där vi kan fira gudstjänst på svenska. För mig har det blivit ännu tydligare nu under denna tid vad kyrkan betyder mitt i all osäkerhet och rädsla. Kyrkan må vara stängd, men församlingen är det aldrig. Med ditt bidrag kan vi fortsätta vara en trygg plats. Önskar er all välsignelse och väl mött i utlandskyrkan. Skriver alltså Maria Olofsdotter Bråkenhielm, kyrkoherde i Svenska Sofia församling Paris. Så dit får vi swisha våra gåvor idag. Vi ska fira gudstjänst och vi börjar med att sjunga psalm 219. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet. Smärta och glädje. Styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Herre, du blev vår broder, du känner vår nöd. Du bar den på ditt kors, ge oss din frälsning. Herre, förbarma Kristus, du är den levande Herren. Du är hos oss efter ditt löfte. Bevara oss i din närhet. Kristus, förbarma dig. Herre, du sitter på Faderns högra sida. Bed för oss och styrk vår tro. Vi ser mot din tillkommelses dag, du vår Herre, kom. Herre, förbarma dig. Jakob lurade sin bror och sin far och flydde för sitt liv till sin släkting Laban. Där blev han kvar under många år och gifte sig med Labans döttrar Rakel och Lea. När Gud uppmanade Jakob att återvända hem tog han med sig sina hustrur och barn och påbörjade bävanden vandringens hemåt. Vi läser vad som hände längs vägen i Mose kapitel 32, vers 22-31. Under natten steg Jakob upp, tog med sig båda hustrurna och båda slavinnorna och sina 11 söner och gick över Jabbok till vadstället. Han lät dem gå över floden och lät dem föra över allt som tillhörde honom. Jakob blev ensam kvar. Då brottades en man med honom tills dagen grydde. När han såg att han inte kunde besegra Jakob slog han till honom på höftbenet så att höften gick ur led när de brottades med varandra. Släpp mig, sa mannen, dagen gryr. Men Jakob svarade, jag släpper dig inte förrän du välsignar mig. Han frågade honom, vad är ditt namn? Jakob, svarade han. Då sa han, ditt namn ska inte längre vara Jakob, utan Israel. Du har kämpat med Gud och människor och segrat. Jakob bad honom, låt mig få veta ditt namn. Han svarade, varför frågar du mig om mitt namn? Och han välsignade honom där. Jakob kallade platsen Penuel. Ty, sade han, jag såg Gud ansikte mot ansikte och ändå skonades mitt liv. När han lämnade Penuel såg han solen gå upp och han haltade på grund av sin skadade höft. Så lyder Guds ord. I sitt andra brev till församlingen i Korint understryker Paulus äktheten i det han säger genom att berätta vad han fått utstå som Kristi tjänare. Vi läser Paulus beskrivning i andra Korintierbrevet, 6 kapitlet, verserna 1-10. Som Guds medhjälpare uppmanar jag er att inte kasta bort den nåd ni tar emot från Gud. Han säger ju,
Jag bönhörde dig när stunden var inne. Jag hjälpte dig på frälsningens dag. Nu är den rätta stunden. Nu är frälsningens dag. Jag vill inte vara till anstöt för någon. Ingen ska kunna anmärka på min tjänst. Som Guds tjänare visar jag på allt sätt vad jag duger till. Med stor uthållighet, under påfrestningar, trångmål och nöd. Under prygel, fångenskap och upplopp. Under möda, vaka och svält. Med renhet, kunskap, tålamod och godhet. Med helig ande, uppriktig kärlek, sanningens ord och Guds kraft. Med rättfärdighetens vapen till anfall och försvar. I ära och vanära. Med dåligt rykte och gott rykte. Jag kallas villolärare men säger sanningen. Jag är misskänd men ändå erkänd. Jag är nära döden men ändå lever jag. Tuktad men inte till döds. Plågad men alltid glad. Jag är fattig men gör många rika. Jag har ingenting men äger allt. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står det skrivet hos Matteus evangelium. Från Genesaret drog sig Jesus undan till området kring Tyros och Sidon. En kananeisk kvinna från dessa trakter mötte honom och ropade: Herre, Davids son,
förbarma dig över mig. Min dotter plågas svårt av en demon. Han gav henne inget svar. Då gick hans lärjungar fram och bad honom: säg åt henne att ge sig iväg. Hon går ju bakom oss och ropar. Han svarade: jag har inte blivit sänd till andra än de förlorade fåren av Israels folk. Men hon kom och föll ner från honom och sa: Herre, hjälp mig. Han svarade: det är inte rätt att ta brödet från barnen och kasta det åt hundarna. Nej, Herre, sa hon, men hundarna äter ju smulorna som faller från deras herrars bord. Då sa Jesus till henne: kvinna, din tro är stark. Det ska bli som du vill. Och från den stunden var hennes dotter frisk. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det är förunderligt hur bara ett kort ögonblick, kanske i vardagen, kan betyda så väldigt mycket. Så som det blev för den kananeiska kvinnan och hennes dotter i evangeliet. Som med så många andra händelser i Bibeln så skulle jag velat vara med där. På bråkdelen av en sekund hade jag tagit fotografiet som kunde blivit ett skop och som hade funnits på världens alla tidningars första sidor. Kvinnan som förtvivlad försöker få Jesus att bota dottern. De upprörda lärjungarna som vill få tyst på henne. Barn och andra människor som råkar befinna sig just där det hände. Och så Jesus i centrum. Glädjen över att dottern blir frisk igen. Det är en laddad bild jag skulle tagit. Antagligen skulle det finnas de som anklagat mig för fejk eller att bilden var arrangerad. Men den är inte tagen. Den enda bild vi har av det korta ögonblicket är en samling ord i Bibeln som noga traderats genom generationer, lästs i gudstjänster och så förts vidare till oss idag. Det är möjligt att orden inte beskriver dammet, glöden och hettan där under den starka solen. Inte som mitt fotografi i alla fall, om det hade tagits. Ett kort ögonblick kan säga något viktigt till en hel värld. Det märker man ibland. Dottern som plågades av sjukdom men blev frisk igen får vara en verklig händelse, men också en bild för all den kamp som förs runt om i världen. Där människor ibland sätts i främsta rummet, men inte alltid. Inte så som Jesus gjorde den gången i berättelsen. Det är slående hur lika tider är egentligen varandra. Och än idag så finns det frågor och funderingar omkring livet. De formuleras på lite olika sätt bara. Ett uttryck för detta finns i en banderoll och en flagga vid två kyrkor här i Karlstad. Vid Korskyrkan i Haga så står det på en banderoll: om Gud finns, vad skulle du fråga honom? Jag har alltid tyckt att banderollen på Korskyrkan har varit så provocerande. Givetvis tänker jag, skulle det stå Gud finns, inte om Gud finns. Men jag är säker på att
det finns en tanke bakom det som står. För den vill fånga upp olika tankar och funderingar människor bär på idag. Den är trosviss på ett annat sätt än flaggan här utanför domkyrkan där det står Gud är med dig. Och det är nog så att båda behövs för att vi människor är så olika och alla har sin tro. Banderollen vid korskyrkan hade nog kvinnan i evangeliet tagit till sig. Hon som inte var jude, absolut inte kristen, utan tillhörde någon annan religion. Men kanske även domkyrkans flagga hade varit meningsfull för henne sedan Jesus hade sett hennes tro. Vi vet inte hur det gått till att kvinnan lärt känna Jesus. I området som motsvarar nuvarande Libanon fanns olika religioner. Men vi vet inte vilken religion kvinnan omfattade. Men det kanske inte var så märkligt att kvinnan på denna mångkulturella plats som på något sätt som vi inte vet om hade hört talas om Jesus och Messias nu vänder sig till honom med sitt rop om hjälp. Det var verkligen livet det handlade om för henne. För det var hennes barn som plågades av sjukdom. Det var någonting mycket mer än ett halmstrå. Det var en kamp, en kämpande tro på att det goda skulle segra. Som gjorde att hon tog beslutet att börja tala med Jesus. Kvinnan såg plötsligt Gud i mannen som befann sig där. Frågan blev inte om Gud finns utan snarare Gud finns och står mitt framför mig och nu vill jag be Gud om något. Vi kan bara ana vilka tvivel och helvetes kval kvinnan gått igenom innan detta händer. Kanske det är detta som är grogrunden till att hon så helt kan lämna sig i Jesu händer och ropa om nåd. Herre Davids son, förbarma dig över mig. Är det kanske det som är tvivlets mening? Att förbereda oss för tro. Att tro för att förstå är en av livets stora hemligheter. Flera gånger hör vi talas om att Jesus går över gränser. Han är visserligen sänd till Israels folk, men samtidigt går han dem som kallas för hedningar, alltså de som hade en annan religion, till mötes. Och den här gången så gör han det dessutom på främmande mark. Jesus är gränsöverskridande. Han säger att det inte är rätt att ta brödet från barnen och kasta det åt hundarna. Alltså de som inte är judar. Men då visar kvinnan sin tro och säger att hundarna äger ur smulorna som faller från deras herrars bord. Och vi kan se att även den tro som vi kan tänka är liten eller svag, även det är ju en tro. Det ställer oss inför frågan om vilken tro som så att säga räknas. Är det bara de välformulerade kyrkliga människornas tro eller är det också de som inte är det? Där tron mer kan handla om ett frågande, ett sökande. Det handlar ofta om yta och djup i livet. När det gäller ytan kan man observera en del. Men när det gäller djupet kan man varken veta och absolut inte bedöma. Och det är intressant att se hur Jesus hanterar den här situationen. Framför sig har han en människa som inte tillhör
hans grupp, hans religion, men som uppenbarligen visar en tro. Och han säger till henne: kvinna, din tro är stark. Det ska bli som du vill. Egentligen är det kanske en självklarhet att det finns tro även utanför de kyrkliga murarna. Men det Jesus gör är ändå stort och visar på ett mönster att följa. Gränsöverskridandets mönster. Jag tänker på den första astronauten. Han som satte sin fot på månen 1969. Och han sa att det är ett litet steg för människan, men ett jättelikt språng för mänskligheten. Och det kan vara så i många sammanhang, även på trons område. Och så var det säkert för kvinnan i evangeliet. Ge mig bara ett ord. Det handlar om nåd. Det handlar om att gå över gränser. Och det handlar både om orden på banderollen, om Gud finns. Men samtidigt om trosvissa orden på flaggan här utanför domkyrkan. Gud är med dig. Vi är inte ensamma. Det finns alltid någon som är med dig. Som alltid finns nära och som alltid bryr sig. Både i tvivlets stunder och i de mer trosvissa dagarna. Gud är med dig. Amen. Så får vi nu tillsammans bekänna kyrkans tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så får vi nu sjunga nästa psalm, och det är psalm nummer 769. Thank you.
Till Gud får vi komma med våra liv just som de är. Låt oss be överlåtelsebönen tillsammans. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka. Det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Gud, när livet är svårt står du vid vår sida. Vi kommer till dig med vår oro och vår längtan. Du som bär allt. Vi ber för vår församling och pastorat. Alla som lever och verkar här. Och särskilt för dem som kämpar för sina barn. Likt kvinnan i evangeliet. Vi ber för den som döpts i vår församling. Filip. Låt honom växa i tro. Välsigna och bevara honom och hans familj. Nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. Jeanette Helene Augustsson avliden i en ålder av 51 år, 9 månader och 15 dagar. Annette Maria Fredriksson 52 år, 11 månader och 26 dagar. Viola Vivian Karlin, 70 år, 7 månader och 6 dagar. Sven Jörgen Marcus, 81 år, 10 månader och 7 dagar. Hans Christer Pemer, 75 år, 10 månader och 12 dagar. Ulla Margareta Reinholdsson, 85 år, 6 månader och 22 dagar. Aina Hilda Frideborg Röjdmo, 96 år, 1 månad och 21 dagar. Stefan Laszlo Stur, 89 år, 5 månader och 8 dagar. Siv Märta Margareta Svanberg, 90 år, 11 månader och 7 dagar. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Var dem nära. Gud, var med oss alla. Gud, du finns hos oss och i din kyrka över hela världen. Vi ber för Svenska kyrkan i Paris. Och med kyrkorna i Borgogemenskapen ber vi idag för Church of England, stiftet Canterbury, med ärkebiskop Justin Welby, biskop Rose Hudson Wilken, Jonathan Goodall, Rod Thomas och Norman Banks. För Church of Ireland, stiftet Down and Dromore, med biskop David McClay. Var de nära.
Vi ber också tillsammans den bön som Jesus själv lärt oss, vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Och då sjunger vi psalm 40.